Goddagens, detta är Niklas E och välkomna till ett nytt avsnitt där vi faktiskt inte ska titta på Survival Minecraft. För omväxlings skull ska vi titta på någonting helt annat. Ni vet att jag ägnar mig ju normalt sett bara åt Survival Minecraft då. Men saken är den att det var en tidningsartikel här i veckan som fick upp ögonen för en annan sak, en annan aspekt av det här med att spela spel som jag tänkte ta upp. Först och främst så ska jag visa vad vi ska göra här. Det är modifierad Minecraft här. Där vi använder någonting som heter Scriptcraft. Som gör att man kan programmera egna funktioner till Minecraft via JavaScript. Alltså en väldigt enkel form av programmering. Och ni ser här, det som jag har gjort här nu. Det första jag har gjort här nu är att pilarna man skjuter här. De genererar en blixtnedslag också, får man sådana här supercharged creepers där också. Naturligtvis. Och blixten slår ner tillräckligt nära. Så det är cool grej. Så jag kan berätta med en gång hur man gör det faktiskt. Ska vi säga här. Man skriver JS och så skriver man arrows. Eller man skriver ARR. Och sen trycker man på tab-tangenten så hjälper... Det är sån tab completion som det heter då. Så får man lite extra hjälp då att skriva kommandona. För det är inte alltid lätt att komma ihåg alla små detaljer. I vilket fall, man kan applicera lite olika egenskaper på de här pilarna man skjuter iväg. Och om jag trycker på tabben här en gång till så får man upp en hel lista då. Där det står explosive, det är alltså någon form av explosion. The firework kan vi ta och testa faktiskt. Det är ju då någon form av fyrverkeri. Sen ska man skriva self här inom parentes också. Jag ska återkomma till varför man ska göra det. Så, för man kan nämligen ställa in olika för olika spelare. Och self innebär ju mig själv då helt enkelt. Så att när jag skjuter pilen här nu så startar det ett fyrverkeri från den där punkten. Och som skjuter upp 5 stycken raketer tror jag det är totalt. Av helt slumpmässig karaktär här. Så det är lite svårt att titta på då. Men det är i alla fall. Så att säga en mycket, mycket enkel modifiering man kan göra då. ARR. Och så tabbar vi och så skriver vi. Tar vi explosion. Så, eller explosive heter den. Self. Så ska ni få se det också. För då. Sprängs det en enkel sprängladdning då helt enkelt så dit man skjuter pilen här så att det kommer många av att tycka är jätteroligt det där. Det tycker jag också så att det är inget konstigt med det. Så att så låt mig visa några andra saker här. Ni ser här det är ju uppbyggt lite grejer här då vi ska hitta lite tum yta här nu borta i soluppgången. Sen vi kan hitta något ställe här så ska vi... Det finns nämligen lite färdiga kommandon i Scriptcraft då, så jag tänkte bara precis det här första avsnittet visa lite roliga grejer. Ett kommando här som man då ska prova. Man skriver alltid JS, det står för JavaScript då, så man ska exekvera ett JavaScript-kommando här. Och sen så finns det då ett som heter Cottage... Det är väl någon form av liten koja, litet hus då. Men så finns det ett kommando här som heter Cottage Road. Och då bygger den upp inte bara ett litet hus utan även hela vägen runt omkring. Så ser ni här, den bygger till och med upp 6 stycken hus visar det sig. Alldeles automatiskt då. Det här gör man så det, man behöver bara skriva... ett 20-30 rader JavaScript-kod för att generera alla de här husen och så. Home sweet home står det där dessutom. Ja. Och sen så här inne finns det dock inte så mycket. Men det spelar ju mindre roll då. Den planterade dessutom lite träd till oss där den kunde då. Det var lite för trångt för den att få plats med träd här på vissa ställen då kanske. Man kan... Ska vi ta bort... Åka bort här lite också. Man kan skriva JS Castle. Så ska ni få se här.
Då bygger den upp. Nu blir det lite dåligt alignat med marken här och sådär. Så då får man ju fixa till för hand i sen efterhand då helt enkelt. Men ni ser här. Hon byggde den upp en liten... ja, något slott vet jag inte. Men det var en borg i alla fall. Så att... coolt va? Så att... det här tänkte jag plåga mina barn med nu framöver lite. Vi ska leka runt här på det här. Det är en liten server som jag har satt upp helt enkelt som där man kör detta. Så vi ska träna på lite JavaScript och lite programmering helt enkelt. Och saken är den att JavaScript är väldigt enkelt. Till exempel, vi börjar från grunden här. Låt oss säga, vi vill räkna ut 1 plus 1. Då skriver man på det där viset och så kommer det ett svar där. Det står 2 helt enkelt. Så att det där var ju absolut inga konstigheter. Låt oss göra lite saker och ting lite mer spännande. Vi kan skriva, vad kan vi skriva? Self kan vi skriva och så kan vi köra send message tror jag. Så kan man skicka ett meddelande. Och då kan man ju tänka sig att man skriver till flera olika spelare. Men eftersom jag är ensam på servern här nu så blir det kanske inte så intressant. I alla fall, jag skriver hejsan till mig själv helt enkelt. Så det var väl, så det här är liksom konceptet då. Så att vi går snabbt och raskt vidare till lite roligare saker. Vi vill sätta ut ett block här i luften. Och då skriver vi JS och så skriver vi D lika med. D är då det blir en variabel här som kommer innehålla någonting. Och så skriver vi drone och det är en drönare. Eller det är, i det här fallet så blir det helt enkelt en sorts radiostyrd, fjärrstyrd, vad ska vi säga, entitet som vi kan styra runt här i världen. Vi skriver sådär, så har vi skapat den där. Och den här drönaren nu kan vi använda till att till exempel sätta ut ett block. Då kan vi skriva ut blocks.stone. Och då ser ni, det är nämligen så att den här drönaren den skapades... precis där, på det blocket jag tittade i luften där, kan man säga. Då. Så att då ser ni. Då satte jag dit en sten där då. Och sen så gör vi. Så kan vi flytta den här nu. Låt oss anta nu att vi gör FWD. Det betyder forward då. Så flyttar vi den här drönaren ett steg framåt. Men det ser vi inte. Vi ser inte den överhuvudtaget. Det vi dock gör, vi plockar fram samma kommando som vi hade förra gången här nu och så sätter vi ett dirtblock där då. Och titta var den hoppade någonstans. Det hade jag inte alls väntat mig. Ha, vad coolt. Hur tusan kunde den hoppa 5 block framåt? Ja, jag låter det vara osagt varför det blev så. Jag kanske gjorde någonting... dumt under tiden man skapar om den eller? Märkligt. Vi testar det en gång till helt enkelt. Vi gör den här tilldelningen. Det är lika med en ny drönare. Så nu finns den här i luften då så att säga. Nu ska vi göra en liten annan sak här den här gången. Nu ska vi göra en liten loop här. Och då tar vi en variabel i som vi låter gå från 0 i mindre än 10 och sen så ökar vi i med ett steg varje gång. Sätter vi en måsvinge och sedan så sätter vi d.box och sen så tar vi blocks.stone och sedan så gör vi d.forward och sedan så tar vi slut måsvinge. Och gjorde jag någon miss nu? Det är någonting som inte funkar som det ska. Vänta lite så ska jag ta och starta om här för att det känns som det är någonting som har ballat ur. Då ska vi säga. Jag vet inte vad som har hänt där. Det är tyvärr så att det är något lite buggigt det här faktiskt med JavaScript och det flippar ur emellanåt. Och det har att göra med att man lyckas skriva in kommando så att den här JavaScript-motorn helt hänger upp sig då. Så att låt oss ta det ut från början här igen. Vi skapar en drönare. Och den blir ju någonstans i luften här framför mig dit jag tittar helt enkelt. Och sedan så det jag skulle göra. Jag tar och skriver det från början här nu. Så att vi får det
for. Och det, med for-kommandot här så skriver man en loop. Och vi tar variabeln i som ska gå från 0. I ska vara mindre än 10 och vi ökar i för varje varv i loopen. Det innebär att vi får en loop som kommer att ticka på 10 steg helt enkelt. Sen så gör vi d.box och sen så tar vi blocks.stone. Sätter vi ut en sten och sedan så tar vi och gör d.forward. Så kommer vi flytta drönaren framåt. Och så är det slut på det här, den här loopen och då sätter man en måsvinge där. Och så kör vi kommandot och så ser ni att då sätter vi ut 10 stycken stenar här framför oss. Och naturligtvis så vill vi spränga lite också. Är det inte så? Så att vi tar igen i lika med 0 i mindre än 5 och i plus slutparentes och så måsvingen. Och så sätter vi nu glömde jag sätta tillbaka drönaren här så att vi måste skapa en del lika med new drone. Sådär. Och sen så tar vi och för vi ska inte sätta det exakt på den där stenen som vi hade där innan. Så vi ska, man kan faktiskt skriva, om jag inte missminner mig, så kan man skriva så att app där så flyttar man upp den ett steg där med en gång. Så och sen så sätter vi d.box och så sätter vi blocks.tnt och sedan så gör vi d.forward och så flyttar vi fram den 3 steg kan vi flytta fram den. Så kör vi och så ser ni har vi satt ut 5 stycken TNT här och så låt oss få fram en liten tändare här. Och så springde sånt alla. Ja, det är kul att springa TNT i vilket fall. Så att med hjälp av sådana här enkla loopar så kan man då rita upp värld så att säga. Eller skapa värld här. Och det är precis så man gör för att skapa den här raden med hus och vägen där då. Och lika så bygga den här borgen. Det gör man enkelt med den här typen av loopar helt enkelt. Så att jag ska skriva. Så saken är den att man använder alltså Bucket och man använder nu skrev jag fel också. Plugins heter det. Man använder Bucket och sen så använder man en plugin som heter Scriptcraft. Jag har även World Edit som installerar här som ni ser. Och World Edit använder man ju till att köra lite andra typer av kommando när man vill fixa till sin värld. Till exempel om vi markerar med den magiska träyxan här så markerar vi ett område sådär. Och sen så gör vi till exempel set air. Så hela det här blocket som jag markerade då, den blir bara luft. Eller så kan man då göra till exempel set stone. Så blir det bara sten. Så att det har jag mest bara för att det är praktiskt helt enkelt. Men det är Scriptcraft här som vi ska helt och hållet fokusera på. Och nu ska jag plåga mina barn och lite och lära sig det här med loopar här tänkte jag. Och sen så kommer de då att de provade på det här med att skjuta med pilarna här. Det tyckte de var jättespännande. Och har jag tydligen lyckats stänga av det också. Arrows.explosive och sen skriver vi self där inom parentesen och så skjuter vi och så springer vi som tusan rent. Nej, det var inte så kraftiga explosioner faktiskt, de kunde varit betydligt kraftigare. Så att, och sedan så det där kommandot där js skriver vi cast och sen så trycker vi på tab-tangenten så får vi resten. Och när man gör det så skapar den i luften här då som ni ser. Så den har ingen logik där överhuvudtaget. Att attacha den till marken då eller fästa den på marken utan den hamnar upp i luften här. Det är likadant med den här road som jag då också visade. Så vi tar den en gång till. JS. Och vad heter det? Det heter det cottage. Också road. Och så
semikolon på slutet. Jag vet inte om det där semikolonet behövs faktiskt. Men det blir inga träd den här gången för det finns ingen mark som plantorna kan fästas på. Men ni ser här hur det fungerar. Och kanske man skulle bugfixa den här lite. Det här skriptet som gör detta. Det här följer alltså med scriptcraft. Men så den fixar så att den alltid sätter ett jordblock under där den tänker plantera träd. För att annars blir det som sagt inga träd här. Och så där gör man minsann. Jo, anledningen till att jag skulle sätta om det här till jsarrows.lightning vill vi ha igen. För det är kul. Jag skulle säga, jo, det var en artikel i tidningen här i veckan där det var någon politiker som uttalade sig om att en bidragande orsak till att skolresultaten för ungdomar nu för tiden är så himla dåliga är för att de sitter och spelar för mycket datorspel. Och det är ju både rätt och fel kan man säga. Jag kan säga som så här. I det fallet det är rätt så kan jag säga att jag själv och de som mina närmaste kollegor och så om vi bortser från mig själv då så mina kollegor de är jäkligt duktiga helt enkelt på det de pusslar med på jobbet. De är världsklass helt enkelt på det de pusslar med. Det råder liksom ingen tvivel om den saken. De är ohyggligt duktiga. Saken är den att när de var unga så kan jag lova, de spelade datorspel och de satt nätterna igenom och spelade datorspel. Och det gjorde jag också när jag var i ungdom då så att säga. Saken var ju den att det kom ju inte riktigt bra spela dator. Men de första datorerna för privat hemmabruk så att säga, de kom ju inte förrän i början av 80-talet någonting, mitten av 80-talet någonting och... Jag köpte själv min första dator då någon gång i mitten på 80-talet där. Men vi satt i alla fall nätterna igenom och spelade spel och sen så tröttnade man egentligen på att spela spelen som sådan för de var ganska sinnehuslösa. De var alldeles för spel på den tiden var väldigt, väldigt enkla kan man väl säga. Jämfört med dagens spel och så det gjorde att man rätt så snabbt började programmera och göra egna kul saker på det, istället för att spela spel så blev det utmaning så att säga och se vad man kunde göra med datorerna hur kunde man programmera datorn att göra roliga saker och det satt vi ofta med långt ut på nätterna hela nätter och sådär och det lärde vi oss otroligt mycket på och det är det som man ser. Till exempel mina kollegor där som är otroligt duktiga då. De har lärt sig hela grunden för allt de kan. Då har de lärt sig sin ungdom så att säga genom att sitta och spela spel och sedan programmera och lära sig massa och ta reda på saker och ting själv. Så saken är den att sitta och spela datorspel behöver nödvändigtvis inte alls vara dåligt. Utan det kan vara hur lärorikt som helst. Men saken är den att om man sitter och spelar spel som där man bara springer omkring och skjuter hela tiden och sitter och spelar den hela nätterna. Så tror jag inte man lär sig speciellt mycket på det. Det finns naturligtvis egenskaper i form av teamsamarbete och så här som man kanske möjligtvis kan lära sig. Men... Annars har jag väldigt, väldigt svårt att säga. Om man bara springer omkring och skjuter och har sig hela nätterna så tror jag inte man lär sig någonting på det. Ska vi se här, det fanns en annan. Kommer jag på här också. Tempel. Så ser man nästan hur de byggs upp också. Av den anledningen så tänkte jag att det skulle... med mina barn här tänkte jag nu gå igenom lite här första stegen i programmering egentligen. För att hur kul är det inte om man klarar av att själv bygga upp någonting sånt här och sitta och experimentera med att byta ut blocken lite, lägga till någonting själv och så vidare.
Och klarar man av det då så lär man sig de första stegen man behöver kunna i programmering helt enkelt. Sen så är det bara att fortsätta på det temat så att säga. Och dessutom är det hur skoj som helst när man klarar av att göra de här första sakerna till exempel då. Så låt mig repetera här nu till exempel. Vi tar den här. Vi skapar nu drönare. New drone. Så. Och sen så tar vi JSN. Skriver man först. For i lika med 0. I mindre än 100. I plus plus. Vänster måsvinge. Och så skriver man d.box. Och så skriver vi blocks. Vad ska vi skriva för någonting? Vi tar dot. Och sedan så tar vi d.forward. Och så tar vi en slutmålsvinge. Så att det här är ju så att säga första steget. Klarar man av att göra den här så har man klarat första stegen i att lära sig hur programmering funkar. Hur coolt är inte det första gången man gör det? Själv var jag ju då i 14-15 års ålder någonting. Där i mitten på 80-talet när kommer jag ihåg när jag första gången började programmera. Och på den tiden var datorerna verkligen inte avancerade så att det är stor skillnad jämfört med hur det är nu för tiden. Så att men i alla fall, det här tänkte jag gå igenom med mina barn så får vi se vad de lär sig. Och sen så när jag stöter på något roligt så kanske jag lägger upp en ny film igen. Men ta gärna och ladda ner Scriptcraft och testa att sätta upp er egen server. Ni behöver bara köra servern på er egen dator. Ni behöver bara själv spela på den så att säga. Ni behöver inte göra den tillgänglig för hela världen. För att det är inte helt enkelt det där med att sätta upp server så att hela världen kan komma åt den och så att det funkar. Dessutom för att kunna skriva de här kommandona då, JavaScript-kommandona då, så krävs det att man är OP på servern. Så att, man får köra det i ganska så skyddad miljö helt enkelt för att detta ska fungera. I vilket fall, jag hoppas att ni uppskattar det och att ni även testar det själv också så att ni lär er lite nytt och utmanar gränser för att lär ni er programmera ordentligt så kommer ni att kunna tjäna bra med pengarna när ni blir vuxna, ni som nu är unga i dagsläget. Ni som är lite äldre och sådär, ni vet ju naturligtvis hur man tjänar pengar. Men tips från coachen här kan man säga då helt enkelt. Vill ni tjäna pengar när ni blir vuxna och ha tid att spela datorspel när ni är vuxna, se till att lära er att programmera ordentligt. Ha det bra allihopa. Hej då.